Hallå, välkomna till presentationen av kursen Affärsjuridik som är delvis en valbar kurs. Och du som tittar på den här tittar nog på den för att få lite mer förståelse för kursen innan du eventuellt väljer den. Sen ingår kursen också som ett obligatoriskt inslag i ekonomiprogrammets juridikinriktning. Så affärsjuridik helt enkelt, och jag kommer hyfsat kort presentera vad kursen går ut på. Men innan jag går in på detaljer om kursen så ska jag säga någonting om vad ämnet juridik är, för det här är ju en av de kurser som ingår i det större ämnet juridik. Och juridik är läran om rättsreglerna. Och med rättsregler menar vi till exempel lag, men det finns andra rättsregler också, som alla regler som har juridisk tyngd och som vi kan tillämpa för att lösa ett juridiskt problem. Så kan vi kanske säga att det är någon form av definition av begreppet rättsregel. I praktiken innebär det att vi jobbar med lagtext, så att vi skulle kunna säga läran om lagar och hur de ska förstås och tillämpas. Så där kanske många redan hade en känsla för att sådär, ja, men juridik, det är ju lag. Och så, det stämmer så tillvida att det är en av de här rättsreglerna som man kan tillämpa för att förstå och lösa olika typer av problem. Annars är juridik just det, en problemlösningsmetod. Och det är en praktisk problemlösningsmetod, så man kan säga att man tillämpar den för att lösa olika typer av praktiska problem. När man funderar lite på det så har de flesta problem någon form av juridiskt inslag på någon nivå. Sådär. Och i den här kursen så tittar vi då på problem kopplade till affärslivet. Det är därför den heter affärsjuridik. Och vi har flera juridiska kurser på gymnasienivå, till exempel en kurs i privatjuridik, och där tittar man då på juridiska frågor eller problem som är kopplade till oss som privatpersoner lite mer. Det som är lite fint med den här problemlösningsmetoden, det är att man jobbar med samma typ av metod oberoende av vilken nivå man jobbar med juridik eller vilken nivå man utbildar sig inom juridik. Så att det man får lära sig är liksom en på riktigt metod. Så här gör jurister på riktigt. Sen är det klart, är det första gången man jobbar med det så är det ju inte så att man är fullärd efter den här kursen. Men det blir i alla fall ett insteg till det som faktiskt är att göra juridik på riktigt. Varför ska man läsa kursen affärsjuridik då? Kan man ju fundera på eftersom vi har flera olika kurser. Ja, den kom i fel ordning. Strunt i det, hörni. Framförallt för att man är intresserad av regelverket som styr just affärslivet. Jag nämnde här tidigare att vi har en valbar kurs som heter privatjuridik, och den kanske är mer lämplig om man är intresserad av regelverket eller juridiken som styr sånt som är mer kanske nära oss som privatpersoner. Och då har jag en film om det också, så då kan ni titta på den istället om det är det som känns mer intressant. Men det kan ju vara så att man är intresserad av just juridiken kring affärslivet. Kanske för att man redan har läst privatjuridiken och nu läser en annan kurs där man kan tillämpa just regler om affärslivet. Ekonomiprogrammet har ju olika inriktningar och det finns ju en ekonomisk inriktning. Så att, så kan det ju vara att man har ett intresse av den anledningen såklart. Sen så skrev jag här att juridik är allmänbildande, och det tycker jag verkligen, för att det ligger någonstans i allmänbildningen och någon form av så här god känsla av att förstå saker tycker jag. Och här får vi en förståelse för hur man jobbar med juridik och vi får en förståelse för affärslivets regelverk, om man säger så. Man ska gilla lite problemlösande. Här hade jag missat en parentes här. Det struntar vi i. Man ska gilla det här lite problemlösande tänket tror jag. För att det är mycket i kursen som går ut på att jobba med just problemlösningar. Alltså att tillämpa den här juridiska metoden på olika typer av case som vi jobbar med. Och sen så sist men absolut inte minst, fast för att det är intressant och roligt såklart. Kanske vissa av oss tycker i alla fall. Lite bara sådär, jag ska inte säga alls mycket om det här, men några exempel på rättsområden som vi jobbar med i kursen. Associationsrätt handlar om
ja, egentligen associationsformers reglering. Och som en associationsform som man kanske känner till mest så är det olika typer av företagsformer eller bolagsformer. Avtalsrätt kan man läsa både i privatjuridiken och i affärsjuridiken. Här har vi fokus på affärsavtalen. Samma sak med hyresrätten är också ett rättsområde i privatjuridiken, men här har vi fokus på företagens rättigheter och skyldigheter på hyresmarknaden. Arbetsrätt, arbetsgivarens perspektiv på arbetsrätten framför allt, men genom att studera det så får vi ju också arbetstagarens perspektiv självklart. Marknadsrätt handlar om regelverket som styr den fria marknaden kan man säga. Och köprätt är vad det låter, juridiken kring köpavtal. Och även där då fokus på näringsidkare, alltså olika typer av företags köp sinsemellan. Och sen immaterialrätt är ett annat exempel. Då. Det finns flera sådana här så kallade rättsområden, men immaterialrätt, till exempel varumärkesrätt, patenträtt och upphovsrätter. Så det var en liten kort presentation av affärsjuridik. En kurs i juridisk problemlösning med fokus på problem kopplade till affärslivet helt enkelt. Tack hörni för visat intresse.